hit på er. Ja. På lördag är det äntligen premiär för Julpolisen Mary. Och en av julårets julnyheter är ett tomtvin som ni ser bakom mig här. Mm. Så det blir inte som det brukar vara med bara tomtljuset. Utan det blir ett helt nytt område. Det sträcker sig från lilla scenen, folketten och fram till myter och legender. Så det blir inte bara attraktioner, utan det blir ett helt nytt område. För att man ska sätta upp julstämningen. Ja, detta har Liseberg gjort för drygt 10 miljoner kronor. Ja, så det har de gjort. Så det är inte bara attraktioner, utan det blir helt en hel by. Ja, med magiska dörrar och ljusiga nissar. Så blir det så klart tomtestugan i lilla scenen. Så blir det även torget där. Sådär blir det. Nu är det inte nytt i år. Så blir det såklart tomtens julverkstad. Så tomtehuset. Ja. Det här är nyhet i år. Så det är lite spännande. Vi ses på lördag på julpremiären av julstämmelsen där 2022. Och även att man kan få uppleva Balder. Man kan hitta Balder nu även om det är. Så det är Balder, Lucke och Valkyria. Så man kommer att åka där. Det är ju vårt nyhet.